Inom affärsområdet Application Management så levererar vi helhetsåtagande kring förvaltning och support och utveckling till våra kunder. Sen har vi även en del IT management-tjänster också. Det kan vara utredningar eller analyser mot kunder. Sen mer och mer vanligt i både privat och offentlig sektor att vi levererar agila team. Hela uppsättningen, inte bara enskilda konsulter då, utan hela team.